God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag och Nelly befinner oss på Gotland. Klockan är 8:53 och vi ska bege oss för att käka lite frukost på vårt fina hotell. God morgon. Nu har man vaknat. Fint väder som Visby bjuder på faktiskt, må jag säga. Här är vi dagens hotellfrukost. Vi har tagit exakt samma sak. Okej, varför tog vi ägg också? Jag vet. Ägg och ägg. Här har vi då vår fina terrass utanför vårt rum. Alltså hur nice. Och här bor vi. Längst bort. Här kommer en liten house tour. Ja, vi har ju då inte bäddat våra sängar. De här sängarna, en fläkt. Stolar. En tv. Här är liksom hallen. Och sen här inne har vi badrum. Fint, fint. Dusch, allting. Sen här garderob, spegel, low board som är kaos. Okej, klockan är nu 11:11, jag vet inte om ni ser någonting. Vi ska vara på Kallis om 2 timmar, klockan 1. Och vi är just nu på väg och ska köpa smink till mig. Så att vi har typ fixat håret och ska sen sminka oss och byta om. Och så måste vi äta någonting och det börjar liksom om 2 timmar. Vi hade en bra tidsplan men den sprack ganska tidigt. Redan vid frukosten tror jag. Ah, ja, vi hinner. Det är lugnt. Vi har handlat. Vi går och liksom springer typ och äter pommes samtidigt för att vi är så stressade. Åh, oh, herregud. Nu är vi tillbaka på hotellet. Alltså jag trycker de här pommesen. Alltså herregud. Nu har alla mina lockar gått ur. Nej men så snälla, det här var ju hur fult som helst. Alltså va? Om det var någon som märkte det så har jag redan bytt om 2 gånger idag. Jag har med mig så jävla mycket kläder. Så jag gör ett outfitbyte typ varje gång vi går ut för att få användning för allt. Jag tänkte göra en liten haul faktiskt. Okej, haul då. Jag köpte de här solglasögonen på H&M. Mina solglasögon gick sönder. Så att, det var ju bara att införskaffa sig för nya. Och de matchar mitt skal väldigt bra. Jag är inne på gult just nu. Kan man visa? Nej, det kan man absolut inte. Sen köpte jag tydligen någon concealer från Kix egna märke. Jag gick bara rakt in och bara, hej, jag behöver det här. Hjälp mig. Så här ser den ut tydligen. Och sen köpte jag en CC cream också. Alltså den här CC-creamen är så jävla bra. Jag älskar den. Och klockan är 11:56. Vi börjar om en timme. Men alltså det är bara att sminka oss i raketfart och klä på oss. Vad är klockan? 20:01. Yes, 12:40. Vi är typ klara att gå men alltså vi är så sena. Jag tänkte bara att vi skulle göra en liten outfit innan vi försvinner in i dimman. Jag har på mig en röd klänning från Bershka tror jag. Och jag har på mig en vit från Shein. Älskar Shein. Och sen har vi båda Nike. Ja, såna. Vi har med oss gamla äckliga pommes. Så vi ska svepa det sista på vägen. Treat me, I'd always get right back up, never worry, cause
Det här är den största pizzan jag har sett. Vi åt ingen luft. Oj. Åh herregud vad gott. Oj vad gott. Oj vad gott. Mums, mums, mums. Här sitter vi i Almedalen. Käkar pizza. Bra middag. Det är en balansgång i rummet. Men tyst med dig. Skojar du? Jag var tvungen att klara mig. Jag filmar inte vloggen. Får jag sitta på den här eller? Tjasa, välkomna. Det är en jävligt sus vlogg alltså. Vill ni hälsa? Vad är klockan? Vad är klockan? Fyra typ. Men sluta. Tja, vi har käkat precis. Den är 04.13 och vi har precis käkat här. Shoutout till gatukök vid Visby. Hej då. All right, dag två. Klockan är... oj, han har smsat. Ja, nej men klockan är snart 2. Vi har fixat oss typ, men inte gjort så mycket idag än så länge. Jag måste visa vad jag har. Så springer jag. Byxor, H&M, topp, Gina. Där är mina byxor också, H&M. Och vad är den därifrån? Big Book. Big Book. Ja, sen har vi glajerna från H&M. Alltså det här är typ ett av mina bästa köp. Typ 90 spänn. Asbra. Nu har vi bokat bord på en restaurang där vi tänkte käka och kanske dricka något drink eller någonting. Och vi har också eventuellt kontakter som är på Kallis. Det är därför vi är vitklädda, för det är ju white party idag. Så får vi se om vi kommer in där. Annars så kommer vi bara ha trevligt på restaurangen istället. Dag, nya möjligheter. Klockan är 20:01 och vi sitter och käkar lite frukost, lunch och lunch, jag vet inte. Ser ni den här pokébollen? Nej men alltså jag dör vad gott. Jag dör. Sådär då, nu är jag hemma från Gotland. Det blev inte så mycket mer film än sådär. Man var ju inte helt nykter på den här resan om man säger så. Men om ni vill se lite fler klipp så finns det en TikTok som ni kan kika på. Annars får jag säga tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa video. Så får ni ha det så bra tills dess. Puss och kram.